11.32, imatet 1 a röd och matte 1 a gul. Okej, okay. Och sen matte 1 b och matte 1 bc vux är 11.31 då. Okej, okay. Serien, beräkna utan räknare. Kontrollera dina svar med räknare. Kan du väl göra sen? Nej, det har vi gjort. Jag läste fel. Det skulle, vilket tal ska stå i rutan ska det vara? Vi börjar med A. A. Så har vi 5. Addera med 5. Multiplicera med rutan. Så. Det är lika med 20. Som ni ser. Jag har 5 där redan. Det måste vara 15 hela den här. Bara den här. Så det måste vara 3 där. Tar vi B. Vi ser B. Vi har ruta där. Multiplicerar med 8. Addera med 2. Är lika med 50. Och vi har 2 här. Nu. Det måste vara den här. Hela den här är. Måste vara 48. Det måste vara 6 där. Så 48. Man måste börja med multiplikation först. 48 plus 2 är 50. Titta på C. Jag kanske kan göra det här också. Det spelar ingen roll. 4. Multiplicera med 8. Subtrahera med 2. Multiplicera med en ruta. Lika med 20. Vi ska räkna den här först. Vi har 32. Subtrahera med 2. Multiplicera med. Är lika med 20. Så ser vi att vi har 32. Den här måste vara 12. Så att det blir 32 minus 12 blir 20. Så den här måste vara 6. Då tar vi D. Då tar vi D där då. Det är 30. Addera med 5. Multiplicera med. Ruta där. Är lika med 70. Så det här måste vara 40. Den här. Hela den här. Därför 30 plus 40. Är 70. Så det måste vara här. 8.